Sydplats Stockholm. Hej och välkomna tillbaka till Musikplats Stockholm. Efter 10 minuter med ekonyheter så är vi tillbaka direkt härifrån Studio 4 i Radiohuset. Och vi fortsätter jubileet. Det är den 100:e Musikplatskonserten som sänds härifrån idag. Vi har hållit på sedan klockan 10 nu på förmiddagen och vi fortsätter fram till 1. Och det är grymma artister här framöver i sista timmen, det kan jag lova. Närmast på scen, Sarah Dawn Finer! Somebody help me, I can't make this on my own. My heart is still crying, it'll dry up and turn to stone. I've been fighting for air, got no strength in me to breathe. I've run out of options, got all the reasons I need. My mind has gone numb, but somehow I'm still sane. So give me a needle, I think there is blood in my veins. If someone can hear me, this is my cry for help. Find me and guide me. Lord, I'm stranded here all by myself. So if someone can see me, I've fallen down on my knees, begging for some kind of peace. Some kind of peace. See, there was a time when I vaguely recall being brave, and I thought being strong meant never asking for aid. Yes, I was cocky and bold, stupid and unafraid. Now I'm tired of pretending, now I just wanna be saved. My mind has gone numb, but somehow I'm still sane. So give me a needle, I think there is. Tack snälla. Nu har jag klätt av mig gitarren för alla er som lyssnar på radio och ska sjunga en sång som de flesta utav er kanske har hört i en svensk version. Men den skrevs ursprungligen på engelska och var med på Moving On-skivan
innan jag översatte den och skrev den till en långfilm och sedermera till ett oerhört känt bröllop som hände förra året. Men här är den ursprungliga versionen och den heter For a Friend. Den går så här. Jonas Gröning på gitarr. Tack snälla, vi ses om en stund.
Sarah Dawn Finer live här i Musikplats Stockholm. Det är klart att det är live. Allt är live här i Studio 4. Och Sarah Dawn Finer kommer bort till mig vid bordet här. Får du mikrofon också? Ja. Tack så jättemycket. Tack. Jonas Gröning spelar piano för övrigt. Jag glömde säga. Jonas Gröning, en stor applåd för honom också. Jag har ju varit och gjort den där låten på bröllopet. Ja. Det var inte på bröllopet, det var på konserten dagen innan. Men det var ju hiskligt läskigt och väldigt, väldigt stor ära. Jag förstår det. Nästan som att vara här och medverka vid det. Nästan lika läskigt. Nästan, ja. Nästan lika läskigt. Ja. Musikplatsen, vad har den för betydelse tycker du? Den är viktig. Jag tycker livemusik är viktigt. Jag tycker att vi som artister får spela alldeles för sällan live och alldeles för sällan både inför publik och i radio. Så jag tycker det är otroligt viktigt att den finns och att den hyllar svensk musik och hyllar livemusik. Mm. Kul att höra. Annars vet jag att du laddar för vinterturnén här nu. Jag laddar för turné. Ja. 25 november åker jag iväg med Winterland på konserthusturné. Så live som det kan bli. Sex fantastiska musiker. Goran Kajfes, Per Lindvall, Sven Lindvall, Jesper Nordenström, Göran Eriksson, Ola Gustafsson som var här med Lisa Nilsson tidigare. Och ikväll ska jag faktiskt sjunga amerikanska nationalsången på NHL. Premiären i Globen. Wow. För hela världen. Så det är också snack om världsgenombrottet som väntar ikväll. Alltså. Ja, det vet jag 17. Man kan också göra fel på den har jag hört. Så att vi får se, men vi håller tummarna för det. Du ska få komma tillbaka igen lite senare här i Musikplatsens jubileum. Vi ses senare. Sarah Dawn Finer. Och nu på scenen här i Studio 4, Erik Hassle igen med sina musiker. Varsågoda. It's about fear, now you're making me feel. I gave you my heart, but you wanted my soul. I'm burning the bridges, you're walking on water.